Hej, välkommen! Fritidsbanken är som ett bibliotek fast med sport- och fritidsprylar. Så här kan du låna tält, sovsäckar, trangakök, fotbollar, inlines, allt möjligt inom sport och fritid. Och här får du som sagt alla låna gratis i 2 veckor. Allt du behöver är en mailadress eller ett telefonnummer. För att det är roligt och enkelt att låna prylar på Fritidsbanken. Jag lovar att om du kommer för att låna ett par skridskor så kommer du garanterat komma härifrån med ytterligare några skojiga prylar som du inte visste att du ville testa. Fritidsbanken jobbar med hållbarhet. Både social, ekonomisk och ekologisk hållbarhet. Så om du också vill vara med och bidra till ett mer hållbart samhälle så är det en toppen idé att använda oss på Fritidsbanken.